Hej och välkommen till Korskyrkans webbandakt. Lite klassiskt, men fåglar som kan ta sig vart de vill. Frihet, det är väl lite att man ska kunna gå sin egna väg liksom. Det första som kommer upp i tanken, det är ju att inte ha några måsten. Tårarna börjar rinna. Men jag känner ändå att det är liksom tårar där så mycket av det jag har gått och bär på och bara rinner av. Det finns något som speciellt barn frestas av och som är föräldrarnas skräck. Geggamoja.